Vad är det man säger? Har jag spolat precis? Hör ni ljudet utav toaletten? Nej, men vad är det man brukar säga? Ni vet, rummet Gud glömde. Det kanske man inte alls säger. Då säger ju Afrika djuret som Gud glömde. Då pratar man ju om gnun, att det är världens fulaste djur. Och att den är dum liksom. Oh no. Men jag har ju ett rum som jag glömde, kan man säga. Ett rum som jag bara struntat i. Istället för att så här, dölja det här rummet, så ska vi renovera det här rummet. Och göra det riktigt margoigt på 2 timmar. Vi ska göra extreme home makeover bathroom. Vi gör så här helt enkelt. Welcome to my crib, fast i toalettform. Och det här är nu gästbadrummet. Okej, okay, välkomna in. Här har vi dörren. Dörren är vit. Jag tror att vi kommer behålla den vit. Men vi ska gå totalt bananas här inne nu. Alltså vi ska fucka ur här inne, höll jag på att säga. Men alltså till och med att jag liksom har tvål som inte är min egen här inne. Vad är det liksom? Ni förstår, jag är aldrig här inne. Oj, så. Det här har man väl inte framme längre. För det första här inne, det här är kakel. Jag vet som brukar finnas i badrum. Men det här, här är liksom någonting så här, var lite roligt typ. Och satt på klisterlappar. Men grejen är att det här, som ni kanske förstår. Oj, vad satisfying, eller? Ja. Oh. Men som ni förstår så har ju det här också gett mig lite idéer. Jag tänkte att jaha, finns det kakelklistermärken? Det betyder ju att det antagligen finns kakelklistermärken i roligare färger om det finns svart. Ni ser här, jag har provmålat lite grann. Vi har 2 tvättkorgar, en halvtrasig, alltså det är liksom, det är ingen ordning här inne. Alltså det är liksom, jag vill ha en diskokula, jag vill ha färg, jag vill ha roligt kakel. Den här är så tråkig. Målet med det här, det är också så här att du vet, det här har man ju drömt om att få göra sedan man var liten, men aldrig fått för att man inte har varit vuxen och för att det har varit ens föräldrars hem. Men nu när det här är mitt hem, så får jag göra exakt vad jag vill. Och det, nu ska det här liksom bli ett rum som, jag tänker så här, när man har sett hela lägenheten och så går man in här och bara, oj, det här var ett sjukt rum. Det känns större här inne, hörni. Jag tror att vi sätter igång med målningen på en gång. Nu blir det ju svårt, för jag har ju bara typ 3 färger. Men jag har ju fler väggar. Den där känns ju som att jag redan har valt färg på. Den får bli rosa helt enkelt. Vi börjar där, så ser vi. Så går vi på feeling bara. Jag kanske inte ska på med det här. Alltså det här ska bli så kul! Till förfogandet här idag, till badrummet, så har jag ju köpt massa roliga saker. Och bland annat så tänker jag måla färg. Måla färg är ju givet. Vi behöver ju få in pasteller. Det måste liksom matcha resten utav lägenheten. Och ni har ju faktiskt velat se lite. Alltså komma. Okej, innan vi börjar med det här. Jag börjar bli så nöjd med hemmet nu. Alltså jag känner att hemmet matchar mig och Arnold. Alltså det känns som att vår personlighet börjar komma in här. Nu. Jag och min vaniljkola som jag älskar. Ja, finns det något godare? Nej. Jag har ju väntat på det här bordet och de här stolarna alltså i 7 månader. Förstår ni hur glad jag är? Och feelingen ska vara lite Ahlgrens bilar. Nej, men alltså, jag känner mig ett med lägenheten just nu. Det känns som att jag liksom spelar ingen roll vart jag är i lägenheten. Det är jag bara trivs liksom. Arnold och vi såhär provsitter alla stolarna. Bara, det är bra. Flyttar oss till den här, den är också bra. Allt är bara bra liksom. Kolla på nya blommor. Nej, alltså jag kan tänka mig liksom att stanna här för alltid. Förstår ni att jag har haft ett kök och en köksö utan stolar i 1 års tid? Man slipper liksom gå till vardagsrummet och äta, man kan ha liksom en chillmiddag här. Och de här stolarna, kommer ni ihåg han Niklas som hjälpte mig att bestämma? Jag var ju lite nojig att den här klädseln inte riktigt skulle passa till köket och resten av lägenheten eftersom att allting annat är pasteller. Men nu när de här kom, alltså jag tvivlade, så bara öppna upp dem och bara, nej. Alltså de är så rätt. Man ser liksom att det är mitt hem. Det känns inte som att jag har gått på några liksom trender för att ja, men någon annan tycker någonting är snyggt. Utan jag är superduper nöjd alltså. Och bästa Niklas, som ni vet hjälpte mig. Alltså wow. Okej, till att börja med. Det funkar inte med en svart toasits. Man måste ha en rosa. Frågan är bara hur man byter toasits. Det lär vi märka idag. Lite godis ifall att man sitter på toa länge och vill fylla på efter man har tömt, höll jag på att säga. En massa fluffig matta som man kan ha fötterna på. Och en papperskorg. Såna här plastgrejer är jättebra, höll jag på att säga. Plast är inte bra. Men de här lådorna är faktiskt väldigt smidiga. Ja, yeah. Tar tillbaka allt jag precis sa.
Nej, kolla. Nej. Okej. Så. De här är väldigt bra att ha i badrummen. Så, jag tänker att jag kan liksom lägga tvättmedel och sånt i dem. Och så kan man liksom ställa dem på varandra. Det blir faktiskt lite härligt. Kakelklisterplattor. Det är för små. Okej. Fuck. Sen har vi lite lampor. De här köpte jag och Arnold på Ikea. Frågan är om det kommer bli lite trångt. Men jag tror ändå att vi löser det här. Vi kör igång. Vi börjar med att måla. Hur gör man nu då? Eller gör man bara så här? Det känns rätt. Jag fattar inte riktigt varför det inte passar. Borde jag tagit loss någonting kanske? Det känns inte rätt det här. Någonting känns väldigt fel. Ska den här in i den? Så kanske det skulle varit. Nej. Yes! Learning by doing, LBD som Jakob skulle säga. Always be learning, ABL. Fortsätta alltid utvecklas. Always be learning, ABL. Alltså förlåt, men jag vet inte om ni också har sett moderna familjen avsnittet, men jag skrattade lite åt Jakobs nämnde morgonrutin. Man bara, vem är du? Och var är min exman? Oops. Så där, egentligen ska man kanske lägga lite papper och sånt under, men jag ska ändå klistra. Måste man måla bakom toan i frågan? En riktig partytoa håller jag på och fixar. Ingen kommer vilja gå ut från den här toaletten. Hej pappa! Hej, är du hemma? Ja. Vi är nere på Rörstrandsgatan här. Ja, men kom upp och säg hej. Jag ska se då, jag ringer igen va? Ja. Okej, puss puss. Hej. Hej. Min pappa är den mest pedantiska, mest ordentliga personen som finns. Han kommer få en panikattack när han ser det här. Jag tycker så här, alla som tycker så här. Ja, men det här kan du göra bättre. Ja, varsågoda. Hjälp till. Men jag tycker det är en fin rosa färg. Den är sådär grisrosa. Arnold väcker ju mig till ett YouTube-klipp varje morgon. Och han säger att det här är den vackraste låten han har hört hela sitt liv. Han kan hela utan till. Och det som är bäst är att det är en sån här låt som man får ha på YouTube. Så vi sätter igång den här så kör vi den när jag målar. Får vi måla taket också. Hoppsa. Det är ingen som märker det. Kom in! Hej, hej, hej! Jesus! Jag har ett problem. Ja. Kolla upp i taket. Hej! Hej, hej, oj. Vad ska jag göra åt det? Är det en vattenbaserad färg? Hur vet man det? Det vet man genom att ta en trasa och gömma ett vatten och försöka få bort det. Du kan ta den här. Jag har köpt nya handdukar. Nej, men vad fan, den här ska jag ta. Har du ingen roll där? Jo, där har du. Det var, tyckte du var svårt med rollen? Nej, du ska rolla där för du... Du får inte riktigt samma struktur på det. Är du bra på att måla? Jag är expert på att måla. Vad bra. Det har jag tyvärr inte fått ärva. Har du en stege? Det är Arnolds pall. Jag hoppas den håller. Ja, det kan funka. Jag ser ut att gå rakt in nu. Du har inte lite. Hur lyckades du med det här då? Jag vet inte. Det är bara flög upp automatiskt. Har du ingen vit färg? Nej. Kan vi se. Ja, oh, det går bort. I alla fall de små. Oh, tack, pappa.
Pallen brakar när jag tog på den. Inga mer bullar idag. Bullar då? Den brakar. Jaha, den går lagen. Tror du det? Limmar, ja. Men det ser ut samma. Nej, det går ju limmar det. Tror du det? Ja. Inte måla element? Nej. Gör inte det. Inte element? Nej. Nej. Och eftersom du ska behålla den där vit. Ja. Jag kommer måla den också. Ja. Men även den där klacken? Nej, det har jag inte tänkt på. Det kanske blir grön eller något. Mm. Ja, men måla inte. Jag ska inte måla den. Okej. Okay. Jag skickar film när det är klart. Ja, gör det. Hej då. Ha det bra. Hej då. Hej då. Se till om jag ska komma och hjälpa dig att måla. Yes, absolut. Hej. Hej. Skönt att de gick. Jag kommer nog i början av den här videon när jag bara, var det så skönt att få måla utan att någon säger något. Nu kom pappa. Kom pappa, vad ska du säga sitt? Det där på går riktigt illa. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Blev det bra? Ja, det blev bra. Ja, alltså det blir ju, det är fint. Det syns att jag har målat. Ja, men det ska du göra. Jag har samma här. Personlighet till målningen. Visst? Vem har bestämt att det ska vara rakt? Nej, men exakt. Exakt så. Det är precis vad jag känner. Jag ska inte slösa tid på maskeringstejp. Nej. Både onödigt och dyrt. Ja. Ja, som ni märker har jag en pappa som är på ett sätt och en mamma på ett annat. Jag tror jag... jag är en blandning av båda två. Men när det kommer till målningen är jag nog väldigt mycket som mamma. Det är personligt här inne. Den här lampan har ett eget liv. Ja. Nej, men alltså som ni ser, jag måste säga att jag är otroligt imponerad. Finishen kanske inte är den bästa, men jag har nästan fullföljt uppgiften. Nu gör vi det roliga. Wow! Jag vet liksom inte riktigt hur jag ska... Wow! Var det så enkelt? Men hur vet man att den här passar då? Nej, den här... Det här funkar inte alls. Den får sitta så. Den är lite stor, såg jag nu. Den här passar ju perfekt. Där. En papperskorg. Jag ställer upp mina parfymer också. Om det luktar riktigt. Det var en bra grej. Det var ju. Den här satte jag ju precis upp i Arnolds rum, men jag tror att... Oops. Jävlar, just det, den satt inte fast. Hur fint? Men gud, nu fastnade den där. Ja, vad sjukt. Ja, sådär. Men var inte det där gulligt? Jo, jätte. Alltså, wow! Jag kan inte fatta att det här är samma badrum. Jag tycker mer om det här badrummet än det andra. Det är lite märkligt, men det gillar jag. Marshmallows. Det var kul. Nej, men alltså, jag tror att jag är klar och jag är tagen. Alltså jag vill liksom inte gå ut ur det här badrummet. Jag ska bara tända ljusen och så gör vi en efter. A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. Care about love, I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope, something about you, yeah. When the sun goes down. Okej, jag köpte ett underlakan till Arnold på Ikea. Och så blev jag så här, men jag kan inte kolla på tvättmaskinen där. Alltså jag satt fast i där. Kanske behöver steamas lite, men alltså you fucking Rika, så kan jag säga att det är utentligt. Eureka. Det är så mycket coolare. Nej, men alltså, ja, jag kommer sova här i natt, tror jag. Nej, det går man inte. Jag behöver köpa toapapper i någon kul färg. Eller typ sådana här pengapapper. Ja. Det är kul. Nej, men alltså, det är så fint. Det enda jag saknar är kakelklisterplattorna. Men det kommer. Wow, wow, wow!